Idag tänkte jag mig en väldigt, vad ska man säga, försiktig liten polska ifrån södra Dalarna, från Torsholm, efter en spelman som hette Haglöf. Den går i D-dur. D-dur, E-moll och något G. Och E-moll och ja. Ja, den går runt liksom på dem. Det är lite D, lite E-moll, lite A och lite D. Alltså väldigt enkel melodi egentligen. Den går ungefär så här då. Ungefär så går den här. Nu spelar jag den väldigt sakta. Och det är för att i programmet så har vi tänkt då. Vi ska göra ett program om den här spelmannen. Ja, det sa jag inte i början. Jo, jag och två spelkompisar ska göra ett program med bara låtar efter den här spelmannen Haglöf från Torsholm. Hans Haglöf. Han var väldigt speciell. Finns mycket att berätta. Och han har lämnat efter sig mycket. Både text och noter och sådär. Så vi ska göra ett program. Det är jag. Så är det en som spelar fiol. Som heter Anna-Karin Kylander. Och så är det en som spelar nyckelharpa. Och ibland durspel. Och han heter Göran Hellgren.
vi ska göra ett program och vi har redan bokat ett datum i Torsångs kyrka, men det kommer troligen inte att bli av på grund av coronapandemin och så. Så att just nu så ligger allt i någon slags viloläge. Men den här låten är då tänkt som en väldigt lugn stund i det här programmet. Därför spelar han nästan onödigt sakta. Men vi ska titta vad vi gör. Om du vill lära den här låten så ska vi titta vad vi gör. Det är alltså tre ackord. Det är D-moll. Nej, vad heter det? D-dur. E-moll. Och så är det något slags A. Alltså med lite A, med lite extra toner. Men i princip D, E-moll, A och D. Andra reprisen börjar med ett G. Och det tar jag här uppe. Jag har ju D-bas som vanligt. Så jag börjar med D. E-moll 7. A. Och så kommer en nedgång. Som mest är A-dur-ackord, men det är lite... det är både 9 och 6 i det där. Och så börjar det om. Fis. A, A, D, D. Och på D vet jag att det är E-moll 7. Och så ett A. 6. Nej, där går jag upp till A. Femte läget. Så det som är alltså att D-dur-ackordet är ett helt vanligt D-dur-ackord, även med meloditoner. A-dur-ackordet innehåller både 6 och 9. Och så G-dur-ackordet, vanligt G-dur-ackord. Så jag börjar alltså med en lös D-sträng. Och så. E-moll 7. A. Och så en nedgång här. Och så ett D. Och ett fis. Alltså D-dur-ackord. Och så E-moll. E-moll 7 alltså. A. Och upp i femte läget. Där har vi första reprisen. D. E-moll 7. Så ligger mitt G där. E-moll. D. A. A. D. G.
D, A. Första reprisen, D, E-moll, A, D, E-moll 7, A, nej, förlåt, A, upp i femte läget. Den är ganska fin den här låten i sin enkelhet. Så här. Thank you.
Någonting åt det hållet brukar jag spela den. Jag brukar spela den lite olika, men det här blev dagens version. Jag hoppas att det blir en konsert med låtar efter den här spelmannen. För han hade väldigt mycket olika låtar. Han spelade alltså populär musik på 50-talet. Och när jag säger 50-talet, då tänker du, jaha, Elvis och sånt där. Nej, 1850-talet. Han var som mest aktiv, tror jag, var 1840 någonstans. Då var han ute och spelade överallt. Och då menar jag inte hela världen, men överallt runt Torsholm. Falun och Borlänge och så här. Ganska stort område. Han var jätteverksam. Han var ute och spelade väldigt mycket under en, ja, hur lång tid, det vet jag. Jag minns inte. Du kom på konserten eller spela låten. Lär dig låten och spela den för någon. Den är ju liksom väldigt lätt, men samtidigt är det ju så att det finns ingenting som är så svårt som lätta låtar. Lycka till! Hej!